I vissa kommuner har man på senare år ställt om fullständigt till en samhällsbyggnadsfas där man har liksom lyckats attrahera duktiga projektledare och man har liksom fått in det här i organisationen. Man ser sig som en samhällsbyggare, man har jättestora investeringsprojekt på gång och så och tycker att det funkar ganska bra. Medan i andra kommuner så börjar man se problematiken, men man är inte där än. Det är dags att göra nya samhällsinvesteringar, oavsett om du är en liten eller stor kommun. Växande kommuner behöver möta befolkningsökningar och tillväxt, men även mindre kommuner står inför stora reinvesteringsbehov. Det är ungefär 30-40 år sedan stora delar av den infrastruktur som finns bland kommunerna byggdes ut. Mycket ledningsnät lades på 60-70-talet, idrottshallar, skolor byggdes ut och så. Och man har förvaltat de här under ganska lång tid, men nu börjar det bli förslitet. Ledningsnät håller inte längre. Skolsalar och idrottshallar behöver byggas om, så att säga. Så det är dags helt enkelt. Den stora utmaningen ligger i att man inte är van att driva så här mycket samhällsbyggnadsprojekt som det blir. En del kommuner givetvis är vana. De största kommunerna har ju byggt samhälle under hela tiden. Men många kommuner har ju haft fokus på att förvalta. Och nu tillkommer den här dimensionen där man då dels ska klara den vardagliga driften med allt som det innebär. Det är mycket uppgifter. Men också då att klara av att driva investeringsprojekt. Det är många dimensioner och aktörer inblandade i samhällsbyggandet och det är frågor som är rykande aktuella. Därför handlar CKS kommundag i år om kommunerna som samhällsbyggare, om investeringar och hållbarhet för framtiden. Det krävs att man organiserar och styr det här. Det krävs ett annat tankesätt där man tar tillvara på ganska många olika kompetenser, eftersom samhällsbyggnadsprojekt innebär att man bygger fast strukturer för en längre tid och det är bättre att tänka långsiktigt innan och ta med vad olika professioner tycker om det här. Och det här kommer inte medvetet, utan det här måste man organisera och styra helt enkelt.